Välkommen till Hästnets digitala klinik som presenteras i samarbete med Brogården, ATG och distriktsveterinärerna. I denna klinik möter vi Sveriges dressyrdrottning Louise Lussan Nathorst på Hogsta ridanläggning på natursköna Drottningholm utanför Stockholm. Idag kommer Lussan tillsammans med tre av sina elever visa upp hur man får till de allra viktigaste grunderna inom dressyren. Lussan delar med sig av sina favoritövningar och berättar även varför det är så viktigt att slösa med beröm. Hej och välkomna till Hogsta ridanläggning som ägs av Eva Perninge. Jag heter Louise Nathorst, brukar för det mesta kallas för Lussan. Jag är före detta tävlingsryttare, var med i svenska landslaget under flera år. Idag så hjälper jag svenska landslaget, jag är deras tränare och coach. Och vår nästa stora grej är då OS i Tokyo. Idag ska ni få se och träffa tre av mina elever. Den första ni kommer få se heter Sara Doblog. Hon kommer från Norge och har jobbat för mig i 1,5 år. Hennes häst är 10 år efter Dr. Dolittle Argentan. Den är utbildningsnivå idag ungefär med för A. St. Georg har den tävlat. Men vi hoppas på till hösten att den kommer kliva upp och gå intermediär 2. Nästa ni får se är ATG-talanger som är med i deras talangprogram där jag är mentor. Det är Alva Lander som rider 19-åriga Herbie Hancock. Han är efter Blue Horse Hertug och Michelino. Sen är det Filippa Norman som rider 2 hästar. Dels sin unghäst som är 7 år, Dasras, efter Desperado och Blue Horse Sack. Sen rider hon också Indigo 12 år efter Skovens Rafael och Weltman. Välkomna in i ridhuset så ska vi börja och visa er lite av mina favoritövningar. Det är alltid viktigt innan man börjar sitt arbetspass med hästarna att man låter dem skritta tillräckligt länge innan, gärna 10 minuter, en kvart. Och sen att man joggar fram i 5-10 minuter med lite längre, lägre form som vi ser Sara gör här på Dario. Och vi försöker göra ofta lika mycket bägge varven och där är serpentin också en väldigt bra rörelse. Man avslutar också på samma sätt att man låter hästen jogga ner i en längre lägre form och sen skritta av en lång stund. Nu ska Sara här visa olika steglängd i galopp som är en väldigt viktig övning att man alltid har kontroll på hästens olika steglängd. Att man kan kontrollera att hästen tar skänken mjukt framåt. Och när man minskar att man försöker göra det bara genom att man sträcker upp sig och kramar lite med fingrarna. Just i sina galopparbete så är det också viktigt att man tänker lite på öppna. En aning bogen in så att hästen alltid spårar. Att det inre bakbenet kommer mellan hästens framben. Så där ja. Det är bra Sara, men du får inte ställa mera. Det är bra. Sara, nu tänker vi att vi gör 6 steg framåt, 3 steg tillbaka. Och var noga med att tygen inte blir för lång. 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 tillbaka. När man minskar då ska man vara noga med att man tänker kanske smacka lite eller att man aktiverar hästens bakben så att man minskar lite med gaspedalen. Det där var fint. Minska tydligt. Så ja, bravo. Jättefint. Så byter du varv och så gör du det någon gång åt andra hållet också. Det här är fint. Korta upp tyglarna lite igen, var noga med att tyglarna inte blir för långa. Det måste man alltid tänka på för när tygen blir lite lång så kommer man gärna för långt bak med överlivet. Där är en fin i formen, fram med näsan. Det är min uppgift där på marken att hela tiden tala om för ryttaren
hur det ser ut. För ibland känner man inte hur det ser ut. Det kan vara svårt att känna precis vad man har näsan på hästen. Så du kan tänka att släppa fram näsan lite till, Sara. Upp i nacken, fram i näsan. Så där ja, det blir bra. Och så på nästa långsida så tar du 4 framåt och 3 tillbaka. Gör det lite svårare. Den här övningen kan man väldigt lätt anpassa till hästar olika utbildningsståndpunkt. Och så tillbaka, tillbaka och fram igen. Där kunde han svara lite bättre. Och så ja, bravo. Det var jättefint. På och fram. Jättebra. Och samla igen. Bravo. Det räcker med det, Sara. Det kan skritta ett varv. Och på lång tygel. Också viktigt när man tränar till vardags att man alltid ger hästarna tillräckligt med pauser. Så att man inte tränar och de får lite mjölksyra eller blir trötta i kroppen. Man måste vara noga med att hästarna alltid har tillräckligt energi och är avspända när man ska träna dem. Nu ska jag visa en övning som jag använder otroligt mycket. Den kan man använda både i trav och i galopp. Och det är serpentiner. Nu ska Sara visa den här med galoppombyten. Och det viktigaste med de här serpentinerna är att det är som päronbågar. Att man alltså går tillbaka över medellinjen innan man byter galopp. Och sen att hästen landar i lugn och ro efter galoppombytet innan man ändrar riktning. Och då börjar hon där, tittar på F, så hon ska tillbaka över medlinjen, framåt och sen byt. Bra, lite tempo. Du har 3 galoppsprång på dig. Vänd mot V och framåt. Byt och vänd, det var bra. Mjuka händer, alltid låt hästen bära själv. Vänd mot B, framåt, framåt och byt. Så ja, det var bra. Nu följer du fyrkanten igen, jättefint. Kan du ta en långsida olika tempon och sen gör den en gång till. När man sen tävlar med serpentiner, då måste man göra linjen rak över. Så det här är ett verktyg i arbete. Men just det att man går tillbaka, man får hästen lösgjord och mjuk och lika på tygen. Och får ett väldigt snyggt byte. Sen så ja, det är bra Sara. Och lite mer tempo igen. En båge till. Titta på P framåt. Bra, nu kan du gå rakt fram. Det är bra. Ta långsidan och öka lite grann. Sen kan man också kombinera bågarna ihop med galoppombyten. Sara ska nu visa att vi gör en båge, sen direkt snett igenom och 3 stycken byten i var tredje. Så att man har gott om plats och kan göra luftiga byten. Gör man en båge, går lite mer tillbaka i den kanske. Så där ja. Sen går man direkt in på diagonalen. Håll hästen framåt. Ja, och så byt. Ja, rätt. Och byt. Super. Jättebra, klappa honom. Väldigt noga med att slösa med berömmen när ni tränar hästar. För att det är beröm som gör att de lär sig. Öka neråt. Gör vi samma sak. En båge och så några byten i vartannat. Det är liksom väldigt viktigt i träning med beröm. Det kan man aldrig upprepa för mycket tycker jag. Tillbaka, tempot framåt. Så ja, så gör det vartannat. 1, 2, ja. 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5. Superklappa. Ja, just det. Jätteduktig. Bravo. Och bryter av till skritt. Låter han skritta en runda. Bra. Jag tycker det är väldigt viktigt med uppvärmning innan man sätter igång och jobbar hästen med de övningar man har tänkt sig. Och då tycker jag det är viktigt att man skrittar. Gärna skrittar ut en sväng, men i alla fall helst 10 minuter, en kvart om man har tid. Och sen att man värmer den i trav och galopp i lite längre lägre form så att hästen får
stretcha musklerna och bli mjuk och varm i kroppen. Liksom. Och så som ryttare så känner jag också in mig då att hästen blir rak på bägge tyglarna. Att den svarar för skänken framåt, bromsar för tygen och hamnar i rätt balans. Så att jag har ett bra utgångsläge när jag vill börja rida sen. Man får anpassa uppvärmningen naturligtvis efter utbildningsomgången på vilken häst jag rider och på hästens temperament. Om det är en het häst eller en lite mer bekväm häst. Liksom, då kanske jag behöver öka minska mer och på den heta hästen får jag göra lugnande rörelser. Så det är väldigt individuellt hur jag anpassar framridningen eller uppvärmningen. Jag vill ha en känsla av att hästen är avspänd och lösgjord i kroppen och samt uppmärksam på mig och mina hjälper. Att den lyssnar. Lyssnar och avspänd. Gör så här, ta trav. Trav och så tänker du traven framåt. Trava ännu mer för att såsan travet. Där kan du minska och så gör du bara 3-4 passagesteg. Krama med tygen, känn efter när du kommer. Så ja, och så fram i trav igen. Så här är precis i början när man börjar leka med passagen så gäller det bara att man får hästen att förstå hjälperna. Så där ja, det var jättebra. Ja, så travar du ut igen. Travar du på lite framåt. Här gäller det att hästen verkligen driver framåt i traven. Och så minskar du lite till, se vad som händer. Så där ja, duktig. Och så travar du ut och klappar honom. Bra. Där är fint. På nästa långsida rider du ännu mer framåt. Så ja, ännu mer. Och så minskar du upp till passage något steg. Lite till, minskar du. Duktig och fram i trav. Bra. Trava ner och lägg ner honom. Vi är nöjda med honom. Tack Sara, det var jätteduktig. Tack själv. Nu ska vi visa lite övningar som jag använder när jag gör öppner och sluter. Både i trav och galopp. Och nu har vi Filippa på Indigo här som visar en öppna. Då är det viktigt att hästen går på tre spår, Filippa. Inte riktigt så mycket tvärning, va? Öppna är en rörelse som man absolut inte kan vara utan. Inte för att den används mycket på tävling upp till intermediär 1. Men också för att den bidrar till att göra hästen stark, bärig och framförallt rakriktad. Så att öppna använder jag väldigt mycket och även i galopparbetet. Fast då tvärar man mindre än en vanlig öppna, liksom, lite, bara lite bogen in. Så nu ska vi visa lite olika varianter på kombinationer av öppnar och sluter som man kan använda på alla utbildningsnivåer på hästar och med fördel på lite yngre hästar. Vi börjar med att du gör Filippa på spåret sluta till öppna en gång. Sluta och sen glider man mjukt in i höger öppna. Så där ja, det är bra. Gör det en gång till på nästa långsida. Börja med sluta, lagom tvärning. Det blir bra. Och så glider man in, håller kvar högerböjningen in i skänkel. Så ja, det är bra. Och alltid tänk på att du rakriktar innan hörnen. Det är viktigt så att man alltid kan rida ett bra hörnpassering. Kan du göra så att du byter varv en gång, Filippa? Kan du få trava på lite framåt, lite mjukt. Känn bara att framåtbjudningen är där. Just det, det är bra. Nu är väldigt fint framme med näsan där, Filippa. Det är bra. Tänk på att du har låga, stilla händer. Tar du öppna till vänster. Så ja, och så går du över igen, sluta längs spåret. Samma flyt och samma tempo. Väldigt mjuk och fin övergång. Och så rak och så hörnet. Det är bra. Gör det en gång till på långsidan, Filippa. Öppna först. Nu blev det sluta först bara därför. Ja, men det gör inget. Där är bra.
nu tar vi diagonalen och då låtsas Filippa att väggen är kvar till höger. Och så gör du öppna först och sen sluta. Öppna till medellinjen. Så där. Det är viktigt att man har blicken mot dit man ska. Så glider man över och sluta. Ställ och böj, håll flytet. Ja, det är duktigt. Bravo. Lite tempo. Låt han gå en långsida, bara lite olika steglängd i traven. Känna att han tar skänken framåt. Så ja, där är han fin. Så tar du det till höger också på diagonallinjen. Öppna först och sen sluta. Vitsen med den här övningen är att när man gör öppna så får man de mjuka och eftergivna på den inre sidan ut på yttertygen. Och när man känner att man har stödet på ytter, då glider man ut i slutan. Så där ja, det var bra. Kanske att han var lite rak i den, Filippa. Ta en diagonal, ökar du traven lite och så gör vi om höger öppna, höger sluta på diagonalen med lite mer tvärning och böjning. Där är fint. Det är bra. Och han är duktig. De spränger FRA här under oss. Eller de spränger tunneln. Ja. Förbifart Stockholm. Nu tar vi diagonalen. Öppna. Ha blicken dit du ska. Där är han jättefin. Känn eftergiften på höger. Nu böjer du lite till. Lite så ja. Bravo. Där blev det jättefint. Duktig. Det är bra. Ja, är fint. Rakt fram. En annan bra övning för sluta, det är att kombinera öppna och sluta som en trappstege snett igenom på diagonalen. Och det ska vi nu visa. Det är också ofta att man får dem att forma sig runt innerskänken, gå fram ut på den yttre tygen. Börjar du med sluta, den är fin, så går man ut i öppna mot kortsidan. Just det. Och sen sluta igen, ta med dig baken. Och så öppna mot kortsidan. Just det. Bravo. Det gör vi en gång åt andra hållet också. Sen ger vi honom en liten skrittpaus. Det här är fint. Det är bra. Aning med tempo där. Känner att han travar framåt. Det är bra, Filippa. Och då är det viktigt att man redan i hörnet tittar på vägen framför sig. Förbered slutan i hörnet, så är det höger sluta. Så, och så nu blir det höger öppna. Mot så där ja. Och sen blir det sluta igen, ställ och böj till höger. Det man tittar på i slutet, det är att hästarna är symmetriska. Att de alltid ställer och böjer lika mycket åt bägge hållen. Nu ger vi honom en kort paus, Filippa. Och lång tygel och sträcka på sig lite. Så man absolut inte glömmer bort både och pusta hästarna och berömma dem emellanåt. Så. Det var bra, Filippa. Ja, han känns väldigt fin. Jätteduktig. Jag har varit mentor för ATG talangsatsningen ända sedan den började. Och det har varit otroligt roligt och stimulerande för mig att få följa de här unga talangernas resa på ridningen. Det har varit jättekul. ATG-satsningen ger mig mycket inspiration och energi och det är väldigt kul att få följa alla de här talangernas resa genom ridvärlden. Liksom. De ger mycket tillbaka och vi kan liksom, jag kan dela med mig av min erfarenhet så att de kanske inte behöver göra samma misstag som man har gjort ibland och sådär. Och hjälpa dem med sin satsning och hur man ska tänka med internationellt tävlande och lägga upp tävlingsplanering. Och Johanna de Boje, henne hjälpte jag med att göra en kyr. Så det finns väldigt många olika aspekter på det. Liksom. För mig har det betytt jättemycket att få vara en ATG-talang nu när jag har två väldigt talangfulla hästar. Och att få en mentor som Lussan som har så mycket rutin och kunskap som hon kan dela med sig av. Det är väldigt skönt att ha en mentor som Lussan som har så mycket rutin och kunskap. Och det blir en trygghet i sin elitsatsning och för mig känns det som att det blir lättare att få ett lugn och inte stressa ut på massa tävlingar utan att
man får bra på hemmaplan först och tränar i lugn och ro och sen går ut när man är redo. Jag kan hjälpa Filippa med att lägga upp träningsupplägg för hela året och så där. Så har vi ett slutmål i slutet på året och så många delmål. Och det tror jag att man är bättre på när man har varit med ett tag, för att man kan lugna ner. Man vet att det tar mycket längre tid än man tror och det lönar sig att vänta tills man är riktigt färdig. Jag hoppas att min erfarenhet och min rutin, för jag har tävlat i 25 år, att jag kan dela med mig så de slipper göra lite samma misstag som jag gjort kanske. Eller jag kan hjälpa dem med tävlingsplaneringen. Jag vet vilka internationella tävlingar som är bra att åka på, inte för långt. Och ja, försöka dela med mig av det ridningen har gett mig och ge lite tillbaka. Nu så har vi Filippa och Indigo här. Och hon ska börja sitt galopparbete med att göra en serpentin bara med 2-3 bågar. För det är en sån här övning som jag verkligen tycker är bra och använder hela tiden. Och får de flesta av mina elever att göra också. Tillbaka, så ja. Det blir fint. Snyggt, jättebra. Så att man verkligen får hästen mjuk och man får den också förberedd för galoppombyteserierna genom att de blir rakriktade och kommer lika mycket på bägge tyglarna. Okej, då gör vi galoppombyteserier. Ska Filippa visa här. Då börjar vi med var tredje. Det gäller att man har samma rytm och samma balans och tempo genom serien. Raka, fina byten. Bra. Det är fint. Bra. Duktig. Det är rätt. Bravo. Kan ta en långsida ner. Göra lite olika tempon i galoppen. Och tänka en svag öppna. Så där, ja. Där ser man väldigt tydligt att hästen blir helt rak. Och får inre bakbenet mellan sina framben. Så tar vi bytena i vartannat. Indigo här, han har gått intermedia 2. Eller ska börja första året med det. Det är fint. Bravo. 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 Jättefina. Det var bra. För ibland, han har precis börjat med sina byten i varje. Och ibland så är det väldigt lätt att hästarna kan röra ihop det där lite grann. Så alltså det kan bli varje när det blir vartannat. Och om det händer, då ska man gå tillbaka och göra vart tredje några gånger. Och innan man gör om vartannat. Det är bra. Nu testar vi att göra lite byten i varje. Ja, det är fint. Bra. Där blev han lite kort till höger. Ja. Och då, han trängde lite till höger. Alltså man såg att hästen välte och gick lite till höger. Då behöver du ha honom lite bättre på din högra tygel för att korrigera det, Filippa. Så där, ja. Nu blir det mycket bättre. Bra. Det gör inget. Ta det en gång till. Tänker du på att du har en lite starkare undan högerskänken in i byten än varje? Tänk att du gör 9 stycken. Det räcker så bra med 9. Det är bra. Det är fint. Det är fint. Det är fint. Bravo. Och klappa honom. Jättebra. Det är väldigt viktigt när man är i början med byten än varje. Det är att man bestämmer sig innanför ett antal. Så att man inte bara fortsätter så länge det går och så blir det att man får ett fel och så slutar man. Utan det är mycket bättre att man tänker att man gör färre byten, bygger upp hästens självförtroende. Sen kan man alltid göra 15 och flera, bara hästen och ryttaren är trygga med det de gör. Innan vi fortsätter kliniken kommer här ett kort meddelande. Hej! Jag heter Louise Nathorst, brukar kallas för Lussan. Jag har använt Brogardens foder nu i några år och vi är väldigt nöjda. Till unghästarna ger vi Suregrow som är ett koncentrat men ändå innehåller tillräckligt med mineraler och vitaminer och är lågt på socker och stärkelse. Till tävlingshästarna ger vi Stay Power. Och de får väldigt bra energi, blir bra i hull, men håller sig ändå lugna och fokuserade.
Hej, mitt namn är Filippa och jag är en ATG-talang i år. Att vara med i ATG-talang har gett ett väldigt stort lyft i min karriär. Och att få ha en mentor som Lussan har betytt väldigt mycket. Det har varit väldigt kul att följa din resa, Filippa, och dina hästar gjort sådana framsteg i år. Det är väldigt inspirerande och kul och jag ser väldigt mycket fram emot vårt samarbete i framtiden också. Nu ska Filippa och Indigo visa lite slutor och öppnar i galopp. Och då gör vi på samma sätt som vi gjorde i traven. Vi tar ibland sluta längs spåret så här. Sen glider över i öppna. Och noga med takten och rytmen, bärigheten. Det är bra. En gång till kan ni göra det. Där är han bra i formen. Sluta lite mer tempo. Så att jag tittar på där att hästen har hela tiden takten, rena takten i galoppen. Och Filippa noga med att han är lagom i handen. Då tar du galoppslutan snett igenom till medellinjen rakt fram och byter, säger vi. Det är bra. Blicken dit kommer, ta med dig baken. Så ja. Rakt fram, byt. Rakt och fint byte, snyggt. Och så vänster varv. Det är bra. En lång sida, lite olika tempo. Jag tycker det är bra att man varvar så här, man lägger in och gör den här övningen med sluter och öppner. Att man hela tiden varvar det här olika steglängd med sluterna och öppnerna. Så att hästen hela tiden behåller framåtbjudningen. Och jag har kontroll på att den reagerar positivt för skänken framåt. Det här är bra. Duktig. Och så tar du långsidan olika tempon, sen tar vi samma sak här då, en sluta från spåret till medellinjen rakt fram och byta. Där är en fin. Upp och stadig, det är bra, ta med baken lite till. Hästen ska vara parallell. I slutan rakt och byt så, ja. Det är bra. Då gör du, Filippa, nerifrån en sluta som är lite tvärare. Snett igenom. Du kan gå ungefär, komma mellan B och R. Alltså inte riktigt Grand Prix-tvärning, men nästan intill. Då ska häften vara lite mera ställd och böjd. I och med att det är mer tvärning. Så, ja. Så tar du med dig bak, där är fint. Fint, ja, var mjuk i hand. Så, ja, och så rak innan du byter. Om man då märker så här att det blir lite tyngre mot slutet, då kanske man kan nästa gång tänka att jag gör en längre igen. Och så varvar man in ökad svårighetsgrad ibland. Så att man ändå bygger på svårigheten och hela tiden försöker få hästen starkare och orka med det här lite mer tvärning. En gång till vänster också. Ta med bak, där är bra. Håll samma takt och rytm hela tiden. Ja, bra Filippa, duktig. Och rakt fram och byt. Bravo. Det är fint. Gör det så här, gör en sluta. Rakt fram och så kombinerar du det ihop med en piruett. Gör vi en rörelse som är ur U25-programmet, intermediär 2. Och på träning så tycker jag det är bra om man gör piruetterna lite större. Det här är fint. Så rakt fram. Tänk öppna innan. Öppna, så ja. Och så blir det bara balans och steg för steg. Ja, det blir jättefint. Ja, det blir jättefint. Och går ut. Bravo. Klappa på honom. Ja, jätteduktig. Så gör du samma sak åt andra hållet. Tänk framåt där. Ha lite höger tygel. Bra. Jag är väldigt noga med att se att hästarna hela tiden spårar rakt.
Där är fint. Förbered slutan i lite öppna. Det kan man vara noga med på träning. Duktig. Den är fin. Ta med baken. Rakt. 7 steg helst. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Duktig. Jättebra. Där ger vi honom en skrittpaus. Jag tycker det är bra så här på träning att man lägger in delar ur programmet hela tiden så att både häst och ryttare känner sig trygga med vad som händer sen inne i programmet. Ja, bra Filippa, jätteduktig. Bra att kunna piruetter utan att vi hade gjort något innan. Ja. Ja. Duktig. Nu ska Filippa och Indigo här göra lite olika tempon i trav och visa precis, vi börjar lite försiktigt. Och med piaffen, låt han skritta något steg och så hitta piaffen, kom. Just det, se om du kan få någon lite kvickare nästa gång. Så ja, så travar du ut, där kan du klappa. Testar du andra varv, tar du snett igenom och så ökar du traven lite. Så, jättefint. Ta snett igenom och så öka lite mindre en gång då, så att du har en lite lugnare. Tänk mer mellantrav så att du behåller formen och takten bättre i det. Inte mer, inte mer. Så ja, det blir bra. Ha kvar på höger tryggel, Filippa. Ha kvar på höger tryggel. Så ja, bra. En gång till då. Ha honom lite bättre på hög, så jag har in höger bogen där. Så att han är alldeles rak, så ja. Det blir bra. Inte mera. Det gäller att man ökar traven precis i lagom balans. Allt eftersom hur hästens förutsättningar och hur mycket han orkar. Det där var jättebra. Det här är bra, så att testa att gå ner till skritt. Smacka lite och så bara jogga lite. Får han att förstå där. Så ja, så travar du igång. Bra. Duktig. Och travar på. Så ja. Och så lite igen. Bravo. Och travar igång. Bra. Duktig. Här är han fin. Så travar du på traven lite mer framåt. Och så tar du lite, samlar upp det mot några passagesteg. Så ja, duktig. Fram och beröm. Duktig. Och så gör du det på kortsidan igen. Lite passage. Minska. Lite till. Så ja, duktig. Fram och beröm. Duktig. Bravo. Snett igenom. Höger tygel och öka lite. Men ha en rak på höger. Ha en rak på höger. Så ja. Jättefint. Och övergång. Det var bra. Trav. Bravo. På långsidan ner kan du trava så gör du passage några steg. Och så travar du ut. Duktig. Det är fint. Bra. Då kan du vrida lätt och så travar du. Så lägger du ner, joggar du ner han lite i trav. Var noga med att du har honom rund. Och pratt. Lite lägre. Så ja. Det är vissa hästar när man ska lägga ner så blir de liksom på. Och då gäller det att man rider lätt lite långsammare så att man reglerar hästens tempo med sin egen lättridning. Så ja, det blir bra. Då kan man liksom minska tempot utan att man behöver använda tyg. Det här är bra. Så att häst slappnar av och stretchar ut. Så ja, det blir jättefint. Duktig, bravo. Där ja, bra Filippa. Duktig. Det är fint. Och det här ska man ja, kanske lägga 5 minuter på slutet så man känner att hästen verkligen slappnar av och stretchar ut sina muskler.
Det är bra. Den här satsningen tror jag är väldigt viktig också för alla talanger, för det är en satsning som i både fälttävlan och dressyr och hoppning. Och jag tycker det är väldigt viktigt att alla ryttarna kan jobba lite över gränserna så att man får en sammanhållning. Ni har fått en bra sammanhållning i er grupp. Annars blir det ju väldigt mycket. Jag träffar ju inga hoppryttare eller fälttävlansryttare, utan det blir bara dressyrryttare som man träffar på tävlingar och blir kompis med. Det man kan ta lärdom av över grenarna är väl att se hur man lägger upp träning och tävlingsplanering och varierad träning. Och, ja. Och sen ATG-programmet innehåller ju också mycket fysträning, ja, och mental träning och ekonomi. Och man får lära sig hur man ska göra sin satsning också rent ekonomiskt med hästar och hästägare och sånt. Så det blir många pusselbitar i ens framtid som man får lite hjälp med. Det blir som en helhet runt sin elitsatsning. Precis. Målen vi har med hästarna är att Indigo ska kunna gå U25 och Lövsta efter sommaren. Och Dasras tänker vi lite mer långsiktigt att han ska utbildas mot Grand Prix. Nu har jag tänkt att jag ska visa lite övningar för att lära in piruetter. Och nu har du Alva och Herbie här som ska hjälpa till med det. Och det som är en väldigt bra övning, speciellt i början med de yngre hästarna och även när det har kommit upp hela vägen till Grand Prix, är att göra som en fyrkantig volt. Och att man vänder i varje hörn. Alva gör det här nu. Så, och sen ut. Passa så du inte får för många steg där. Det här är bra. Och sen det gäller när man går ut, och går ut mer för den inre skänken så är hästen alldeles rak. Där är han jättefint, Alva. Så vänder du till rakt över och sen går rakt och framåt. Det är jättefint. Så hoppar du över nästa hörn. Så här kan man tänka om man har en yngre häst. Då tar man och gör vartannat hörn med piruettövningen och inte varje hörn. Det är bra. Och så lite mer framåt, hoppar du över nästa hörn. Galopperar bara på. Ja, han är så inne där. Där är bra. Då kör du, vänder du. Det är bra. Rider du rakt fram, byter varv, gör vi samma sak åt andra hållet. Fint. Alltså, du kan gå lite längre ut mot väggarna så att du gör den här fyrkanten lite större. Öppna tänker man innan, ställer. Och när man vänder en piruett så är det viktigt att man tänker själv att man vänder med den inre axeln något mot hästens inre höft. Så att man vänder runt sin egen axel. Sitta på Alvas vänster. Ner, så ja, och sen fram. Det var jättefint. Bra. Vänd och rakt fram. Bravo, duktig. Och så att man alltid tänker öppna mellan vändningarna. Det är bra. Och även på en äldre häst så är det här en väldigt bra övning. Därför att det svårigheten med piruett är att komma in rätt och ut rätt. Man behöver egentligen inte träna så mycket på att göra många varv. Utan det är ingång och utgång som är det viktigaste. Bra, Alva. Kan du gå rakt fram? Sen när man går nästa steg och ska göra piruetten på diagonalen. Då kan man börja med att bara gå in och vända ett kvartsvarv. Så man vänder in och sen upp på medellinjen. Jag ser Alva gör det där. Rak är öppna. Nu ska hon titta på A redan. Dit är på väg. Vänd upp på medellinjen och så rakt fram. Och sen går man ut i samma varv. Nu gör vi det en gång till. Där är han fin. Ha koll på vägen. Väldigt viktigt att man alltid tittar rakt fram. Titta dit du är på väg. Tittar mot A och upp på medellinjen. Bravo. Alva, byter du varv, du kan göra en serpentinbåge, byta. Och så gör vi till höger också, då kan du göra det här uppe. Och smacka lite, 2, 3. Snyggt, bra.
Nu ska du göra, galoppera långsidan upp i lite olika tempon. Och så tar du och gör höger piruett här uppe upp till medellinjen en gång. Varvar med lite framåt och samla i öppna. Så där ja, bra. Och det här är viktigt att det alltid fungerar innan, att man kan minska och förbereda hästen för piruett utan att göra den också. Där är bra. Samla. Lite till och så vänder du. Titta på C, så ja. Och rakt fram. Bravo. Duktig. Då gör du en gång en halv piruett. Precis på samma sätt. Då tar man bara ett steg till. Och noga med att man vänder med sin inre axel. Där är fint. En, två, tre, ut. Duktig. Bravo. Det var fint. Bra. Tar du långsidan ner. Lite olika tempon. En övning som man också är bra att göra när man gör pirett är till exempel att bara förbereda för piretten tre steg och sen rida rakt fram och inte göra den. Gör det en gång Alva på medellinjen, Grand Prix, som ska göra Grand Prix. Förbered för piretten utan att göra. I öppna, så ja, det är bra. Då rakriktar resten, sen är rakt fram, ställ om och byt. Så ja. Öppna. Så, bra. Duktig. Och rakt fram. Bra. Då testar du att göra dem en gång som piruetter också. Sen pustar vi honom lite. Det är fint. Tänker du på 7 språng runt helst. 7-8. Vänd din axel. Och håll igång galoppen. Håll igång galoppen. Och fram. Ja. Håll igång galoppen. Tänk fattning varje steg. Vänd. Lätta händer. Så ja. Bravo. Duktig. Bra. Så fortsätter du galoppera. Det är fint. Nu ska Alva och Hörby här visa galoppslutor. Och då ska vi visa zigzag, alltså övergångar mellan olika slutor på medellinjen. Och det här ingår då i Grand Prix och även i från intermedia 1 gör man zigzag i galopp. Och då är det viktigt att hästen är symmetrisk, att den är lika ställd och böjd åt bägge hållen och har en bra balans i hela det här. Det här är bland det svårare man kan göra i galopp faktiskt. Det är fint. Ja. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bra. 2, 3, 4, 5, 6. Bravo. Duktig. Vi testar den en gång till. Jag tycker att du kom lite mycket över till höger. Kände som att du var inte, det gäller att man är lika över medellinjen. Vänd upp en aning tidigare Alva. Annars var det bra. Ska vi göra Grand Prix-saxen Alva och Hörby här. Vänster sluta. Bra. Snyggt. Bra. Duktig. Det var fint. Bra. Det var fint. Kan du skritta honom lite? Ska vi ta visa lite passage och lite piaff med Hörby. Det är väl egentligen så att man gör övergångar mellan passage och piaff och för Hörbys del har väl den här som vi gjorde med galopppiretten, att man gör som en fyrkantig volt och vänder lite i piaffen har varit väldigt bra för honom för att hitta bakvikt och balans i piaffen. Så det är en övning man kan använda på många olika sätt. Så.
Det är bra. Se till att du först hittar takten, eftergiften i passagen. Så där ja, det är bra. Så hittar hon sina hörn. Gå ner och vänder lite. Det är rätt. Duktig. Bravo. Bravo. Och släpper fram. Duktig. Ställ. Så att han hittar balansen, takten när han vänder. Så där ja, det var jätteduktigt. Alva, bra. Då får man häften att liksom hitta övergången ner, balansen och styrkan. Och avspändheten i piaffen. Så ja, duktig. Bravo. Och så går det ut. Jätteduktig. Det är bra. Rätt. Man ser att han är väldigt duktig på att behålla precis samma takt och rymd. Då kan du trava ut. Alva var jättebra. Nu kan vi testa och se om vi kan göra, liksom man gör ju olika steglängd i galopp. Och det ultimata så här i trav är ju då ökad trav till passage. Se om du kan göra lite typ mellantrav så här. Behöver inte öka jätte, det här är fint. Det är super. Och så går du över till passage. Och släpp på framåt. Så är jag duktig. Bra. Det är fint. Klappar du på han lite och låter han trava iväg. Det är bra. Duktig. Och skrittar den kort. Bra. Nu ska Alva och Hörby visa travslutare som är i zigzag sammansatt. Och då när man övar det här, när man börjar med de här övergångarna, så tycker jag att det är en väldigt bra att göra lite skänkelvikning, att man kombinerar slutan med skänkelvikning. Alva ska visa här. Så först tar man höger sluta, så gör man vänster skänkelvikning. Så ja. Sen vänster sluta. Där är fint. Och så tar man höger skänkelvikning. Så ja. Och sen slutan. Jättebra. Det kan vi göra en gång till. Det var jättebra. Det är fint. Tänk på att du sträcker på dig lite mellanåt, Alva. Så att du inte hänger bakåt. Skänkelvikning igen. Skänkelvikning igen. Gör precis likadant en gång till. Bara så vi har två gånger där. Det var jättebra. Sluta. Och så går man över mjukt i vänster skänkelvikning. Sen går man över i slutan. Då kommer man in så där mjukt och bra i den nya slutan. Skänkelvikningen ska flytta undan. Och sen över. Bra. Perfekt. Då gör du den en gång utan skänkelvikning. Det här är fint. Då blir det att när man gör det med skänkelvikning, sen när man gör det utan skänkelvikning, så väntar hästen lite på den där skänkelvikningen. Då får man en väldigt bra balanserad övergång. Så där ja. Så perfekt. Ta med baken. Ta med baken. Böj och ställ. Ta med baken. Duktig. Så bra. Fint. Så kan man också göra även när man gör Grand Prix-slutarna med mer tvärning. Vi testar att göra det en gång, Alva, med lite skänkelvikning i övergången. Sen gör vi en gång utan. Och de här slutarna i Grand Prix, det är de svåraste för att det är brant. Det är väldigt mycket tvärning och hästen ska orka vara kvar i formen, takt och balans. Sammanställt och böjning hela tiden. Så gör man till, hon ska till B. Det är fint. Duktig. Då kan du ta skänkelvikning redan där. Lite lugnare. Inte för stora steg. Då blir det för svårt. Det blir fint. Och lite skänkelvikning. Så ja. Bra. Oops, det blir lite trångt. Då gör vi det en gång som det ska vara. Det
där. För det går inte för stora steg i hörnet, Alva. Där. Det gäller att man rider hörnet innan i balans och lite öppna. Ja. Små steg, så där, det blir bättre. Ja. Så att man alltid ger hästen balansen innan. Ja, det är bra. Ställ och böj. Så ja, ja, det är fint. Duktig, bravo. Och sen tillbaka. Nu ridhuset är lite kortare här idag så att det är lite svårt. Så ja, bra, duktig. Det är fint, bra. Så när man tränar en äldre häst, då ska man tänka på att man ska hålla den där hästen glad och motiverad. En äldre häst, den har ju gjort Grand Prix kanske i flera år och den vet precis vad du tänker. Och det är otroligt härligt att jobba med äldre hästar tycker jag, för de är så duktiga och de kan både nästan läsa och skriva. De känner precis vad du tänker. Men de behöver man inte alls träna lika mycket. Det gäller ju bara att hålla dem egentligen i bra kondition och på gott humör och gärna mycket ute. Och Alva som red Hörby idag, som han är 19, hon rider honom ganska mycket ute i skogen och gärna barbacka och så att han bara får hålla sig på fräsch och pigg och tycka att det här är roligt. Om man ska lära in en ny sak till en häst, då måste man vara väldigt snabb med beröm så fort man märker att den gör rätt. Till exempel om jag ska lära in galoppombyten. Så när hästen gör ett rätt byte så måste jag vara direkt där med beröm. Så att den kan skilja på och veta när den gör rätt och när den gör fel. Och när den gör fel, då kanske jag bara bryter av och gör om. För jag tror inte att hästar lär sig på om man bestraffar dem. Liksom. Utan då måste man bara upprepa och så berömma när det blir rätt. Och så kanske tänka efter vad det var jag var otydlig med som gjorde att det blev fel. Att rannsaka sig själv där. Ja, jag tror egentligen att alla hästar behöver mycket beröm. Så att jag tänker inte att det är så olika där att någon häst behöver mindre beröm och någon mera. Utan alla hästar, man kan inte ge för mycket beröm. Nu har vi Filippa på Dassra som är 7 år. Och vi ska göra serpentinen med enkla byten. För att den är väldigt bra i början att använda med enkla byten innan man börjar med galoppombytena. Det är bra. Gå lite mer tillbaka i bågen så att det är det som är det viktiga liksom, redan från början. Gå tillbaka och gör päronbågar. Så där, ja, bättre. Bra. Det är bra. Ta en långsida ner, öka och minska lite olika tempon. Då när man har en häst som bara 7 år i olika tempon, då får man anpassa samlingsgraden efter det som man länger. Och så minskar du bara lite grann. Så där är jag och så fram igen. Så att man absolut inte begär lika mycket då som på de hästarna som går i högre klasserna. Du kan ta en långsida till och öka minska. Och så lite kortare steglängd. Och så framåt igen. Jättebra. Så här kan man då tänka sig att man bara minskar 2-3 språng. Inte längre i och med att hästen är yngre och man ska inte liksom, han ska inte tycka att det är jobbigt. Han ska hela tiden ha en positiv inlärning på det här. Det är jättefint. Det är bra. Då kan du ta en serpentinbåge med ett enkelt byte. Så var noga med att du går tillbaks i bågen. Vänd in. Och så mjukt ner. Det var bra. Och galopp. Jätteduktig. Bra. Och så fram så tar vi först långt så gör vi olika tempon och olika steglängd här också. Där är han fin i form. Jag bara tänker man lite öppna. Filippa, lite. Så där ja. Det ska vara så lite bara så att det här inre bakbenet hamnar under mellan frambenen. Tänker länge först lite. Sträcker på dig, minskar, minska, minska, minska och fram. Bra, så precis när man känner att hästen accepterar och blir lydig och tar halvhalten, då får den som belöning gå framåt igen. Tänk lite öppna så att de alltid så är. Bra. Bra, då tar vi en serpentin med 2 bågar och enkla byten.
Hitta vägen, vänd tillbaka. Så där, ja, bra. Så att han inte bromsar själv där. Försök att galoppera något steg. Gå rakt fram. Så tar du en långsida till och ökar, och så gör vi om det från början istället. Ökar du på lite neråt. Bra. Det här är fint, och minska. Bra. Då gör vi en serpentin med två bågar och enkla byten. Tänk att du går tillbaka, mjuk i handen i övergången. Så där, ja. Det blev bättre. Bra. Det var fint. Och vänster galopp. Bra. Då kan man ta lite framåt så att den tar det nästa båge. Bra. Så att man alltid har framåtbjudningen in här, ja. Bättre. Bra. Och galopp. Ja, fint. Det här är en bra övning, en bra förberedelse för galoppombyten. Fint. Rakt fram. Då ska vi göra lite galoppombyten med Dasras. Och i hans sjuårsprogram så är det tre byten i vart fjärde. Och då när man introducerar och gör fler byten, seriebyten, så tycker jag det är bra att man gör en diagonal. Och så gör man ett byte bara i början på diagonalen. Och sen bara rakt fram. Känna att han är mjuk på bägge tyglarna. Så gör vi det en gång från det här hållet också. Och sen lägger man på ett byte till successivt. Men det är alltid viktigt att hästen har en rak linje, bjuder rakt och går rakt efter. Det var helt okej, för att du var lite slarvig med vägen där, Filippa. Det är väldigt viktigt att ryttaren är noga med vägen. Att man inte låter hästen glida iväg. Du ska ha ett mål. Där är bra. Och framåt. Ja, det är rätt. Så ja, bra. Det där kan hända att hästen i början, innan de är säkra, att de stoppar upp lite bytet. Men då är det bara att man tänker framåt mjukt efter och ändå berömmer, för bytet var ju rent. Där är fint. Bra rak linje. Det var jättebra. Då kan du testa att göra ett byte i början och ett i mitten. Tar det lite tempo. Och så framåt. Ett till. Bra. Sen går det bara rakt fram. Tar det för vängalopp. Så ja. Bra. Det är fint. Så kan du gå lite framåt och göra ett byte på långsidan där. Jätteduktig. Då testar du att göra ett byte i början och ett i mitten och ett i slutet. Så att man hela tiden bygger på så här med yngre hästar. Det blir en naturlig trappstege med svårighetsgrad. Det är fint. Bra, framåt. Duktig beröm, jätteduktig. Och där måste man vara väldigt noga med att berömma. Även om bytena kanske i början är lite svajiga eller lite yviga. Men det är sånt som hör till med yngre hästar. Det blir absolut inte perfekt från början. Och då gör du så här, Filip, att du tar en diagonal bara rakt utan att något händer. För det är också väldigt viktigt med yngre hästar att man, när man börjar med bytena i serien, så avslutar man med att bara göra en lugn och fin rak diagonal. Och förvänga lopp och sen byta på långsidan. Fint. Duktig. Förbered genom att rida lite framåt och ställa om. Det ser rakt och bra ut. Duktig. Bra. Då har du en diagonal till vänster också, bara rakt. Sen pustar vi honom lite grann. Det här är fint. Så, duktig. Så att det, syftet med det här är att hästen ska vara, vänta på ryttaren och inte börja gissa och försöka byta själv. Det är bra. Lite framåt, sen byter du. Bra. Nu ger du honom en liten paus och berömmer honom. Duktig. Bra. Nu ska vi, Filippa och Dasras, också öva på
början till piruetter och använda den här övningen med en fyrkantig volt. Och då får man ju anpassa sig så att man gör vartannat hörn. Där är jag duktig. Bra. Jättefint. Och framåt. Man ser att han sätter sig och är jätteduktig. Man tappar lite orken där. Därför är det viktigt då att man gör vartannat hörn så att han hinner få fram bjudningen och styrkan igen. Så är jag bra. Försök vara lite, ställ honom en aning med nästa gång. Han gick lite upp så här i formen. Nu kan man vara rätt generös att han ska få balansera sin egen hals lite framåt. Det där var bra. Och framåt. Innerskänken efter när du går ut så att han alltid är rak. Det här är fint. En gång till. Forma runt innerskänken. Tänk lite öppna. Bra. Duktig och fram. Det var jätteduktig. Beröm honom där. Då byter du varv så testar vi andra hållet likadant. Och där såg vi att Filippa också drog ut på den här fyrkanten och gjorde lite längre liksom långsidor så att säga. Och det var väldigt bra, för det är också något man ska, kan anpassa sig, att man väntar ut tills man känner att man har rätt läge liksom. Här är han fin i formen. Det är viktigt att de i början alltid bär upp sitt eget huvud och balanserar sig själva så här fint. Det är rätt. Det är bra. Och vänd. Duktig och fram. Bravo. Innerskänken sen så att han inte tränger. Det är därför man gör det som en fyrkantig volt, så att man alltid får dem framåt ur för en inre skänk. Så ja, bravo, duktig. Bra, går rakt fram. Kan du testa en gång och göra en halvpiruett? Då när man har de här yngre hästarna, då är det också tillåtet att man gör en piruett som är lite större. Den får vara mellan 3-5 meter stor. Så att de bara ska lära sig sin balans. Så ja, vänder du din axel och låt den galoppera. Ja. Så ja, duktig. Bra. Lite upp i formen där, men han var duktig där. Bra. Det är fint. Så har vi en gång åt andra hållet också. Ja. Se om du kan vara lite noga med att du tänker öppna innan piruett. Att du får en mjuk och eftergiven i innersidan. Du gör ingenting om den blir stor. Så ja, där är bra. Håll den galoppen, håll galoppen. Så där ja. Bättre? Tar du en långsida olika tempon och sen gör vi en gång till höger. Och kanske att du inte minskar riktigt så mycket innan. Att man lär sig att känna liksom i början att de kanske inte riktigt orkar minska precis till den här samlingen som man sen vill ha när de har blivit starkare. Då kan man vända lite högre tempo. Eftergift. Så ja, så provar du vända typ där istället. Ja, det blev lite tungt. Vi gör den en gång till bara. Gör den högre en gång till, behöver inte göra den vänstra. Duktig. Detta gör den en gång på diagonalen där den ska vara, för då passar det in bättre. Du kan ta spöet till höger istället. Där är bra. Få en lite mer undan höger. Nu testar vi, ska göra en till höger. Se bara till att den blir stor. Ställ igenom lite eftergift på inner. Inre skänken innan. Där sitter han lagom. Det är rätt. Och håll den stor så där. Ja, det var bra. Duktig. Så man inte kräver mera samling eller mindre piruett på hästarna i början. Bra. Låter dem pusta lite. Duktig. Han är duktig. Ja. Han orkar inte riktigt.
Nej, jag tror att jag är så van med indigo att jag måste samla så mycket in. Ja. Men dasslas blir det så jobbigt om jag samlar för mycket för att liksom... Han samlar sig mer än vad han orkar bära runt liksom ja. Ibland. Ja. Nu ska Filippa och Drassas visa lite skolor i trav. Så vi börjar med att göra lite öppnar. Och då får han gå i ett sån här lite flottare, mer tempo. Så man anpassar samlingsgraden till åldern och utbildningsståndpunkten. Det är fint. Kan göra den en gång till. Lite mer. Så ja, bra. Han behöver inte vara högre i formen där. Så där ja. Ställer du så att man känner att den blir ställd och går under innerskänken. Där är han fin. Duktig. Alltid rakrikta innan hörnet. Bravo. Där är fint. Tar du byter varv, Filippa, tar vi öppna åt andra hållet. Jag tycker det är bra när man tränar skolor med yngre hästar, framförallt att man tar öppnena först åt bägge hållen innan man börjar med slutena, i och med att öppnena är förberedelse. Ska Filippa visa sluta till öppna längs spåret. Där är fint. Och så har man med sig högerställningen över. Så där ja, bra. Gör vi det en gång till. Sluta. Till öppna. Det är bra. Filippa, gör vi det en gång till på långsidan, men sen gör du sluta till öppna och så till förvänt sluta. Är du med då? Ställer om öppnan bara. Sluta. Öppna. Ställer över till vänster. Så blir det förvänt sluta. Så där ja, bravo. Så att det här kan man ha många olika varianter som man kan leka mellan för att få hästen följsam och mjuk. Sluta. Öppna. Och ställa om lite till vänster. Förvänt sluta. Toppen. Och rakt fram. Går du snett igenom och så tar du skänkelvikning i kombination med sluta. Det är en väldigt bra grej på yngre hästar. Man börjar med skänkelvikning. Och sen ställer man om till höger så blir det sluta. Så där ja. Och så avslutar man med skänkelvikning och flyter på. Då får hästen ett naturligt flyt åt sidan och man gör bara det slutan mitt på. Det är, man introducerar slutena så. Kan du göra från det här hållet också. Skänkelvikning med slut. Vi gör det några gånger. Börjar man med skänkelvikning ställt till höger. Höger skänkel. Där börjar du tänka på att ställa om. Så där ja. Bra. Och så skänkelvikning igen. Då blir hästen också sen förberedd för de här olika övergångarna mellan sluter. Det är fint. Vi gör det en gång till. Där är han fin. Trava fint, bra tempo. Det är bra. Det är vänster skänkelvikning. Vänster skänkel. Så ja. Ställer om mjukt. Håll samma takt, samma tempo, samma flyt och ställer om igen. Ja, super. Bra. Tar vi en långsida rakt fram bara ner. Kanske lite olika tempon i trav. Känner att han driver på framåt. Och samlar sig lite och driver på framåt. Duktig. Då tar du sluta till öppna i vänster varv också. Där är en fin trava fint. Sluta in baken lite till. Så, ja. Så att det här ska man jobba med åt bägge hållen och så mycket som man känner att de blir lika lätta åt bägge hållen. En gång till. Först sluta, sen öppna. Så, ja.
Ja, så går du över, ta med vänsterställningen, lite mer vänster, så där är jag bra. Så gör du den, sluta, öppna för vänd, sluta. Det är fint, behöver inte vara med tvärning. Man ska inte tvära för mycket och göra det för svårt. Liksom. Så där är jag bra, och fram, duktig, bra. Det här är fint. Travar på framåt. Och så på nästa långsida så gör du bara att du travar framåt. Och sen samlar upp traven bara lite grann och travar på igen. Nu är det här bara början och embryo liksom till att man travar upp dem mot lite mer samling. Travar framåt och så samlar upp traven lite till. Och travar fram och beröm. Det där är precis lagom gung då i början för en ungest. Det är bra att ta och byta varv, gör vi det en gång åt andra hållet också. Duktig. Och här är väldigt viktigt, Filippa, att du slösar med berömmet. Så man alltid liksom, att hästen får den här positiva känslan med sig. Och viktigt också när man tränar hemma att man tänker att när det känns som bäst, om man har gjort en övning kanske en, två gånger, då ska man försöka sluta. Så man alltid slutar när hästen tycker det är kul. Jätteduktig, Filippa. Och alltid liksom har energi kvar när man slutar. Man ska inte sluta för att den blir för trött, utan man ska försöka hinna sluta innan. Ja, samlar du lite till. Duktig. Bra. Och berömmer du. Och så travar du ner. Och rider lätt. Och så längre och stretchar honom. Och sitter rakt och fint när länge. Där är bra. Travar ett varv på volten där. Verkligen stretchar näsan. Neråt, framåt, ut liksom. Bra. Så det här är viktigt när man har gjort ett träningspass. Och hästen kanske har varit lite ihop i formen. Lite komprimerad. Att man låter den stretcha sina muskler efteråt. Där är fint. Byter du varv, så just. Formar runt innerskänk. Det är viktigt när man stretchar ner, både när man värmer upp och värmer ur, att man ändå behåller kontakten på tygen, Filippa, så att man inte liksom rider på helt lös kontakt. Ska alltid vara noga med kontakten fram på munnen, så där ja. Det har varit bra. Duktig. Då kan du vara nöjd med honom. Jätteduktig. De yngre ryttarna idag, det rådet jag skulle vilja ge, det är att man måste inse att man måste älska hästar och älska sitt jobb, för att det kräver väldigt mycket tid. Och för att bli en elitryttare eller en elitidrottare på i vilken sport som helst, då måste man egentligen leva med sin idrott. Man måste verkligen lägga ner grundjobb och arbeta. Det tar tid och man måste verkligen vilja satsa. Men det är värt det, för det är otroligt kul resa att göra. De favoritövningar som jag har, det har jag försökt visa lite av idag. Men det viktigaste är nog egentligen övergångar. Alltså, vi visade mycket övergångar i gångarten idag med olika tempon. Både i trav och galopp. Men där kan man ju också göra övergångar skritt och trav och galopp och trav och halt och så. Det är väldigt viktigt, för då får man lära hästarna gas och broms och bli elastiska. Och sen serpentiner tycker jag också är väldigt bra övning och rörelse. Serpentinerna använder jag hela tiden. Både när jag värmer upp i trav och sen på den yngre hästen med enkla byten. Eller man kan göra trav emellan och sen med galoppombyten på de mer utbildade hästar. Så det kan man använda hur som helst egentligen. Alltså om man är ute och letar efter en ny häst, då är det väldigt viktigt tycker jag att man hittar den som passar mig. Om jag kanske inte är jätteduktig eller väldigt rutinerad, så ska jag inte ha en för svår häst, utan jag ska leta efter en häst som passar mig. Och att man tar med sig någon person som är kunnig och kan hjälpa dig. Och så tycker jag alltid att man ska prova en häst två gånger. Att först åker man dit och man ska prova en häst, så rider ju oftast någon
förra ägaren innan och så sitter man upp efter. Sen ska man alltid åka tillbaka och rida själv från början. Jag tror att det är jätteviktigt att man tar hjälp av någon som är väldigt kunnig och har sett många hästar när man köper en häst. Och att man provar hästen flera gånger så man inte köper den efter bara har testat den en gång. Den förändringen jag skulle vilja se i dressyren inom ridsporten överhuvudtaget är kanske att det kunde bli lite billigare att tävla. Att det hänger väldigt mycket på att man har väldigt stark ekonomi idag för att kunna klara av och göra den här internationella resan. Att det kanske på något sätt, man kan hitta någon stipendium eller någon stor sponsor som kunde hjälpa till där. Det tycker jag vore väldigt kul om det kunde bli. Tack för att ni ville komma hit och göra det här med oss idag. Och jag hoppas att vi har kunnat inspirera några av de som tittar på det här. Och att jag har kunnat ge lite råd och tips på de övningar som jag tycker fungerar bra när jag utbildar ryttare och hästar. Och tack så mycket för att jag har fått vara med och ridit. Det har varit väldigt kul och inspirerande.